Hej och välkomna tillbaka. Vad roligt att ni både tittar och lyssnar på oss. Vi pratar ju ofta om den nyttan med det digitala kundmötet. Och vi undviker ju att prata om features och functions. Det gör vi medvetet. Men den här gången och i en del avsnitt framöver så tänkte vi dyka ner just i feature and functions för att berätta vad vi tycker är viktigt att man har med sig när man tittar på de här. Ja, absolut. Ja, men det är väl en sak som i allra högsta grad finns på agendan hos många idag. Där man har upptäckt kanske i de här tiderna att man inte riktigt har varit rustad för att möta sina kunder mer digitalt och möta sina kunder på distans. Skarpt läge. Det har blivit så många som Absolut. Och sen så har ju vi också erfarenhet ifrån att vi ibland pratar med kunder som säger att men vi har redan det här. Och sen när vi kanske börjar grotta ner lite grann i vad är det exakt ni har och jämför det med kanske vad vi tycker att man borde ha. Att vi ser att det skiljer ganska mycket. Ja, det är en terminologi. Liksom. Man säger att men vi har co-browsing som ett exempel. Sen när vi tittar på det så menar vi inte samma sak. Precis. Och för er som inte vet vad co-browsing är så kommer vi förklara det lite senare. Men som sagt var, det är också viktigt att ibland faktiskt också jämföra funktion. Även om vi säger så här att funktionen i sig har inget värde om inte det kan leverera nytta för kunden, för businessen och för medarbetarna som ska använda lösningarna. Men så att som Stellan sa, en serie spaningar här kommer vi titta lite mer på features. Också jämföra då vad finns det för skillnader när det gäller de bitarna. Och så kommer vi börja med chatt. Ja, och det enklaste är väl att man ställer upp. Det finns ju engagement-plattformar i olika varianter. Men om vi då ställer upp mot den enklaste formen och vad vi då tycker hur det ska fungera då. Om vi då börjar med chatt. Och i sin enklaste form så finns ju chatt och tillgång. Men det är någonting man lägger in på sin webbplats och så finns den där alltid. Till den här chattfunktionen ska det finnas ett antal funktioner för att den ska bli effektiv. Och då ska vi börja med den mest grundläggande, det är att man har en regelmotor till. Och det är inte alla plattformar som har det, utan den visar chatten alltid. En regelmotor, vad gör den, Jan? Ja, men framförallt så analyserar den egentligen den trafiken i de digitala kanalerna. Så att det man gör är att man tittar egentligen på vad kunderna gör, var någonstans de befinner sig, kanske i vilken process de är i, på vilken sida de är i och så vidare. Och sen baserat på det och den tillgänglighet och kompetens man har så möter man kunden på olika sätt. Det vill säga att vi har ju kundresor i digitala kanaler som är mer värda än andra. Det finns vissa som har det är mer bråttom i vissa lägen än i andra. Och just baserat på det här då så kan regelmotorn styra hur ska vi möta den här kunden och vilken typ av hjälp exempelvis ska vi erbjuda. Och det saknas ju väldigt ofta i en enkel chattlösning. Precis som du sa. Den är på eller av. På eller av, ja. Medan en avancerad regelmotor kanske istället väljer att men just för den här kunden så ska vi inte erbjuda chatt, utan vi kanske ska erbjuda en e-postadress eller telefon eller en voice-kanal istället. Eller att vi kanske ska ge möjlighet att boka en tid så man kan möta en expert senare. Så den öppnar upp lite olika kanaler beroende på det specifika caset. Och precis. Och regelmotorn, den ger också då dig som kund möjligheten att vara mer dynamisk. Det vill säga att du kan ändra ditt budskap mer eller mindre i realtid beroende på vad kunden tittar på, var kunden är någonstans. Så att istället för att det ser exakt likadant ut alltid, oavsett var på sajten eller i mobilen din kund är, så kan det se olika ut vid olika tidpunkter på dygnet eller när du tittar på olika typer av produkter till exempel. Så att dynamiken är jätteviktig, och dynamiken gör också att du får möjligheten att regelmotorn i kombination med dynamiken ger också dig möjligheten att välja att i vissa processer kanske starta med chatbot istället för att en mänsklig agent startar igång. Och i andra processer så startar du alltid med en mänsklig agent när de är lediga, därför att det är en värdefull process. Så regelmotor och dynamiken är oerhört viktig. Och om man sen går in i dialog, om man då väljer exempel chatt, så är det också viktigt att man kan
eskalera den här närvaron på något sätt. Att man kanske börjar med en chatt, men sen så inser man att det behöver ett kraftigare verktyg för att förstå varandra. Man går över till co-browsing. Där vi då menar att riktig co-browsing är att jag kan se besökaren, kundens webbsida, precis på samma sätt som kunden ser det. Så vis så kan jag få en förståelse för vad kanske problemet är och kan navigera åt kunden. Om kunden navigerar så navigerar jag också. Så det är ett steg. Att man sen eskalerar det här ytterligare är att man kan kanske öppna upp en voice-kanal om man behöver prata. Det kan inte alla som är så bra på att skriva eller att det är så lite mer komplicerat ärende. Man kanske måste visa något och då kan man öka det här ytterligare ett steg. Alltså vi har gått från chatt, från co-browsing till voice till att man öppnar upp en videokanal. Just det. Precis. Jag vill också bara backa tillbaka lite grann till när vi pratar co-browsing då, att i vissa kunder som vi jobbar med och som vi träffar då, att när de har startat med en enklare variant av någon form av basic chatt och pratar co-browsing, så är det oftast att agenten ska leta reda på sidan eller produkten eller content och sen skicka en länk till kunden i chattrutan som de klickar på, och sen öppnas det upp en extern tab och så tappar man egentligen helt kontakten med processen och flödet. Här är man så att man delar samma bild och man gör det i processen. Men man kan också då använda funktioner som att man till exempel kan markera områden eller produkter eller texter eller knappar så att man kan visa kunden att om du läser mer här eller om du klickar här och så vidare. Och också att man kan pausa en co-browse utifrån ett användarperspektiv så att jag kan leta reda på exempelvis rätt produkt eller rätt content under mina sidor innan jag ser till att kunden ser det då. Så att det är några grundläggande funktioner med co-browsing som är jätteviktiga. Och när det gäller digital voice så hade vi en kund som vi pratade med förra veckan och som sa det att men vi har en hel del äldre kunder som de tycker att det är bra att vi är tillgängliga digitalt. De tycker att det är lite svårt att skriva, det tar lite lång tid för dem. Ja, men det är perfekt. Då trycker man bara på en knapp och så pratar man med kunden istället. Precis det du var inne på då. Och har man då kanske den här regelmöten uppsatt så kanske man inte ska erbjuda de här kunderna som är lite äldre kanske så att skriva chatt, utan de kanske ska få en voice-kanal direkt. Absolut, är de inloggade och man känner till det, att det är deras preferred kommunikationskanal då, så absolut. Och det skiljer ju verkligen från en bra engagement-plattform från en absolut basic då. Precis, och sen att man har möjlighet att skicka olika typer av dokument i chatt-UIT. Det kan vara liksom en pdf till exempel, det kan vara ett Word-dokument, det kan vara ett kontrakt. Det kan vara en video med en instruktionsfilm till exempel om det är ett supportärende. Men sen också utifrån ett säkerhetsperspektiv då, att den här chatten innan den startar kan verifiera om kunden är inloggad på ett säkert sätt. Det är nästa funktion som vi skulle prata om här, lägga till på chatten, att kunna verifiera besökaren. Det finns ju många saker du kan göra i en chatt när du är anonym med varandra, men så fort man lägger på en verifiering, som till exempel mobilt bank-ID, där jag vet om det är som jag chattar med, då öppnas ju en helt annan värld. Absolut, och då gör det ju så att om kunden är inloggad och verifierad via BankID, då kan ju medarbetarna samtidigt som de får upp chatten få upp kundinformation och kundhistorik som finns i bakomliggande system och få det presenterat för sig i sitt användargränssnitt. Men sen också om man sitter i en säljsituation så kan det ju vara så att även om kunden är inloggad och verifierad så vill jag ha en verifiering och en accept på en produkt eller ett erbjudande. Och då kan jag också då i chattdjuret pusha en verifiering som kunden då godkänner via då BankID. Så här finns ganska många olika komponenter. Och vi har också ytterligare då någonting som pratar om det som heter screen sharing. Och det är om jag behöver dela någonting som finns på min dator som exempelvis inte finns på webbsidan eller på mobilsidan för co-browsing då, utan då kan jag dela min skärm, och det skulle till exempel vara om jag är rådgivare på en bank eller ett försäkringsbolag eller en myndighet. Och där jag kan ha uppe till exempel en PowerPoint-presentation med en snygg agenda och sen lite olika presentationsbilder som jag går igenom tillsammans med kunden digitalt och kunna styra det då kan jag göra det via screen sharing. Så ett antal moduler där, precis inom chatten. Om vi lämnar chatten så är det två andra saker som jag också tycker man ska tänka på att plattformen måste ha för att man ska kunna växa i den. Och det är att man har en bra slags vi kallar för workforce management, att kunna hantera sina agenter och gruppera dem efter
det de är bra på. Just det. Det kallas också för skill grouping. Ja. Så att om jag har en fråga om tv-apparater så kommer jag till de som är experter på tv-apparater, och sen så finns det kanske en annan grupp som handlar om försäkringar. Det är viktigt också. Och där kan man också sätta öppettider och sånt här. Och om alla är upptagna så ska systemet kunna hantera den här workloaden då, så att man inte erbjuder folk att komma in och ställa sig på en oändlig kö. Exakt. Utan erbjuder då via regelmotorn andra kanaler istället. Precis, ja, och det tror jag det är en jätteviktig grej. Och just det här regelmotorn, att kunna analysera och veta och förstå vad kunden är någonstans när interaktionen startar, ökar också möjligheten att kunna skicka den till rätt kompetens. Och det är också därför det är en viktig funktion. Så att det var mycket om chatten på en och samma gång här. Ja, men det var inte bara chatten, utan det var ju också även de andra modulerna till det här. Det sista som man ska tänka på, eller som vi kommer att ta upp här, vi kommer att ta upp flera grejer de andra, det är ju att vi ser att man ska se till så att det här systemet har något slags API som man kan växa i det, så att man kan koppla på externa moduler. Ett sådant exempel är att många ställer frågan när de har som ett krav: har ni en bot? Har ni en chattbot? Säger då ja, men den chattbotten kanske är native i systemet på det sättet att den har vissa begränsningar, och sen om man då växer och får större krav på sin chattbot, så ska man kunna koppla in externa chattbottar då, men det kanske Watson eller något sånt där via API. Så man ska se till så att den plattformen man satsar på har ett API som man kan växa i det med externa system. Ja, men framförallt att man inte behöver byta UI gentemot kund oavsett om man byter bort, utan att man har samma UI mot kunden, och också då en sömlös flytt mellan bott och människa tillbaka till bott. Är oerhört viktigt. Sen andra API som gör att du givetvis kan koppla på det här mot ett CRM, så att du till exempel kan jobba in i Salesforce med de här funktionerna som vi har pratat om då. Ska vi bara kort sammanfatta de här punkterna som man behöver då? Liksom. Det gör vi. Ja, så det ni ska titta på när ni ska välja en digital engagement-plattform, det är ju att och finns, om det då är chatt. Ja, om det då är fokus vid chatt. Och det är att det ska finnas en avancerad chatt, och den ska ha de olika moduler till sig. Det ska vara co-browsing, det ska kunna dela filer, man ska kunna eskalera det här till voice och video. Något mer där, Jan? Ja, det ska finnas en regelmotor som kan analysera kunden och trafiken. Ja. Och sen så ska det finnas ett sätt att hantera agenterna, alltså att gruppera dem efter sin kunskap, sin skill grouping. Och sen så det sista, det är att man inte boxar in sig i en teknisk hörna, utan att den här plattformen har API och som man kan koppla på externa funktioner och system. Precis. Ja, det var mycket idag, men det blir det ibland. Jag tror att det är viktigt att vi får mycket frågor om de här sakerna, och folk undrar vad är skillnaden. Jag hoppas att vi har rättat ut några frågetecken i alla fall. Härligt. Nästa gång så återkommer vi, och då pratar vi vidare om vilka funktioner mer som finns i en digital engagement-plattform. Vad som är viktigt att tänka på och vad som skiljer. Ha det bra. Ha det gott.